Ett. Två. Kör. Då är vi igång. Tappar gör 4 Bravo Frontline galopp för 2 Magic Request. Lite stök inledning var även för 7 Capitan och AF. Inifrån till tät 1 Gold from above ner bakom den 6 Hälsa Boko. 3 på innen 8 Catherine P. Hill. Först i andra, ja, så strulade Magnus Ljuses häst också. Hälsa Boko galopperar. Först i andra spår ska vi säga 3 Holy Moses med Ras. Andra par utvändigt blir det för 5 Diana Newman. Uppe som 6:e nu i 7 Capitan och AF. Kommer till 500 meter på 18,7. Olsson leder med 1 Gold from above. Närmast där bakom 8 Catherine P. Hill. 3 på innen 4 Bravo Frontline. Jobbar vidare som första i andra spår. Det gör 3 Holy Moses Meras. Andra par utvändigt fortsatt för 5 Diana Newman som i sin rygg har 7 Capitan och AF. 3 på innern 6 Hälsa Boko. Därefter lucka till 2 Magic Request. Berge på gång. Samtidigt som vi ska upp för passering 1000 meter 17,9. Då landar strax 7 Capitan och AF utvändigt. De ledande 1 Gold from above. Detta med rundan kvar till mål. Tassar med där fint som 3. Det gör 3 Holy Moses Meras. Loppets stora förhandsfavorit. Som 4. 8 Catherine P. Hill som utvändigt om sig har 5 Diana Newman. De två har en bit fram till tätt trion. Sen är det lucka återigen till 6 Hälsa Boko. Olsson eldar på i tät. Han gör det med 1 Gold from above. Berg ner i rygg med 7 Capitan och AF. Då sätter Adelsson fart i andra spår med 3 Holy Moses Meras. Avgör på några steg. Övertar i den sista svängen. 3 Holy Moses Meras öppnar upp några längder också till 1 Gold from above. Med där bakom 7 Capitan och AF. Men här får de nog söka med kikare strax för att Adelsson han bombar vidare med 3 Holy Moses Meras som är fullständigt överlägsen i det här loppet. Det biter bra och det är krafter kvar. Ingen snack om saken. Adelsson igen nu med 3 Holy Moses Meras.